tjäna pengar på peppar. Och jag är en kinesisk båt som reser från Kryddöarna till Malackahalvön. Och jag säljer min peppar för 50 öre. Jag är en indisk handelsresande. Jag köper peppar av Per och åker sedan vidare till Calicut i Indien. Där kostar peppan 5 kronor. Jag är en arabisk affärsman och jag seglar över Röda havet och Indiska oceanen. Nu kostar peppan 50 kronor. Och jag är en kamel som går med en karavan genom öknen bort till Syrien. Där ska vi sälja peppan för 500 kronor. Och jag är en italiensk köpman från Venedig. Jag köper peppan i Syrien och säljer den i Europa för 5000 kronor! Aj! Nej! Nu får det vara nog. Nu har peppan gått och blivit alldeles för dyr. Alltså, vi måste hitta på ett sätt, ett billigare sätt, att få hit den där peppan. Ja, men vi reser till Indien. För det är ju där pepparn växer ju. Ja, men vi kan segla till Indien, då slipper vi rövarna i land. Ja, och tullarna! Ja, Indien ligger ditåt. Mot Indien! Som en pannkaka, eller? Ja, vad tänker han på? Christopher Columbus, han tror att han är någonting! Men nu har faktiskt människan länge vetat att jorden är rund. Kolla här! Vi åker åt andra hållet! Jorden är inte så stor. Vi kommer till Indien om vi åker den vägen. Och dessutom har kung Ferdinand och drottning Isabella av Spanien redan betalat hela resan. Äntligen! Nu åker vi! Live, live, kung Ferdinand!